Elle va chauffer, elle va chauffer 3 et mettre FB ou mettre FBC. Oups. Qu'est-ce que vous dites, entrepriserna til Kolmården gör part år 2010 var 150 kronor för barn och 250 kronor för vuxna. Beräkna utan räknare kostnaden för en grupp på 10 barn och 4 vuxna. Så vi ska ta A. Då har vi 10 barn. Hur mycket kostar det? 150. Och jag säger 4 vuxna. Hur mycket kostar det? 250. Så har vi, om ni har 10 barn, då har ni ta med sig. Då är ni ska betala 1500 eller 1500. Och de vuxna som följer med betalar 1000 då. Bara 4 vuxna betalar 1000. Då är det 2500 kronor ska man betala. B. Jag kan göra här. Ja, jag kan göra här. B. 4 barn och 10 vuxna. Det blir dyrare då. 4 barn och 10 vuxna. Så har vi 150 multiplicerat med 2, det är 300. Då måste det vara 600 för barn och 2500 för vuxna. Det måste vara 3100 kronor. Ska man betala för allt.